Du får välja bok. Åh, nej! Jo! Nej, nej, nej! Jo! Så, ligger bekvämt nu. Så. We should be friends forever! Nej, det känns verkligen som att jag ligger här också. Är du färdig? Fan vad skön soffa du har. Nu jävlar! Känner sig nedbäddad det gör man ju. Ja, har du täcket skulle också ha. Ska jag hämta täcket till? Kan ge mig filt också snälla, det blir jätteverkligt i så fall. Har vi filt någonstans? Alltså, oh, ja. Alltså! Det känns jätteverkligt. Så. Jag har en kudde bakom mig. Nu kör vi. Alltså, okay. Nerbäddad VR.
Den här filten var fan bara håller på sig. Åh fy. Åh fy. Det var inte ens läskigt. Skulle jag berätta det här? Okej. Okay. Basigt. Nej, fy fan alltså. Nej. Nej. Nej, fy fan. Skuggjävel. Nej. Nej, nej. Ah! Jag bara övar på. Ah! Jag är här.